Hej och välkommen till dagens video. Camilla heter jag. Vad gör jag på min kanal? Jag har en skönhetskanal, både smink och hudvård. Jag tycker det är roligt att prova nya produkter och testa smink och sånt där. Och min dotter brukar sitta här med mig vid bordet. Så hon gör det nu som jag tokar mig, så är det därför. Det bjuder jag på. Ja, glöm inte att prenumerera. Men vi hoppar in i dagens video. Och jag har hur mycket som helst på mitt bord här. Eller det kanske inte är så mycket. Men det är i alla fall en haul. Och det är saker som jag har fått. Från vänner och familj. Och även vunnit en tävling på Instagram. Och sen... Det är ju rea överallt, så jag har köpt en hel del också. Så nu tänkte jag att vi går igenom det. Ja, vi kan börja med det här masksättet. Min väninnas vän, någon bekant i alla fall, håller på att öppna en webbshop. Och håller på att fylla sitt lager. Så då hade jag... turen, ska man säga så, eller möjligheten, eller ja, jag fick helt enkelt lite produkter från olika märken och så vidare. Och en sån här håller jag ju på att tävla ut också, men när den här videon kommer upp så är det nog kanske bara någon dag kvar, så kom ihåg att gå in och tävla om just det här masksättet. Jag kommer länka videon i beskrivningen, och även alla produkter jag pratar om kommer finnas där. Den här lilla tvålen från Beauty Blender, den har jag också fått. Jag provade den igår. Den är fantastisk. Är det en tvål? Jag kan ju öppna den. Det är för penslar och svampar helt enkelt. Så, alltså det, nu har jag använt min. Men då blötte jag ner svampen eller penseln, gnuggade lite från tvålen och sen på den här lilla plattan. Superbra, tyckte jag. Och det är ifrån märket Beauty Blender. Så den har jag fått. Ja, vi kan gå in på nästa produkt också som jag har fått. Jag har mycket... Eller jag har lite till också, men det kommer längre fram. Ja, det blir för långa videos annars. Får jag sitta här i flera timmar? Nej då, men nästan. Ja, jag har fått det här. Lash-kittet från U-Star. Helt nytt märke, jag googlade. Och det verkar vara ett tyskt märke. Alltså förpackningen är skitsnygg. Och så här ser själva kittet ut. Jag har provat. Jag är inte den bästa på att sätta på lös fransar. Men övning ger färdighet. Så jag ska ju prova dem någon gång. Och ni får ju säga till om ni vill se någon produkt och sådär. Så är det bara att kommentera, så kan jag hitta på någonting med det. Och sen har jag fått... Nu ligger det i en normal påse. Det är... Här är massa olika, jag får sitta i knä så länge. Olika läppstift. Och då är det liquid lipstick ifrån Yes Love, lär det nog vara. Nu ser jag. Jag fick en färg av varje, tror jag det är. från Yes Love. Det här är 24 timmars liquid lipstick, long lasting. Det ska vara matt, såklart då. Det finns några fler här i, så det här är väl lite mer, liquid lipstick helt enkelt. Så har jag några till här i. Lite färg, ni ser, lite färgglada. Eller färgglada, men lite annorlunda färger. Det är också en av varje liquid lipstick, matta, 24 timmar. Jag tänkte kanske att jag skulle göra en video på de här, när jag provar dem och swatchar och känner efter och klämmer och allting. Det är också från Yes Love. Så
Så det får ni säga till om ni vill se. Det var lite spännande färger, tycker jag. Väldigt. Och så den här då. Jättelila färg. Ja. Så det var lite läppstift då. Eller liquid lipstick. Det var allt. Nej, jag har en till sak som jag har fått. Då är det en. Ser inte den här lite spännande ut? Unika. En palett. Jag har kikat på den redan. Alltså, wow! Hur fin är inte den här? Alltså, wow! Den här måste jag ju göra någonting roligt med. Jag är ju väldigt nude och sånt där, men jag tycker glitter och grejer är jättefint. Men alltså, jag måste ju göra någonting med den här. Så jäkla fin. I love it. Men den gör vi någonting med framöver. Alltså, den är ju så. Alltså, wow. Så fin. Ja, det var i alla fall alla grejer jag har fått. Ja, jag var ju med på en tävling på Instagram från Nordic Feel, och jag vann. Så då fick jag alltså Lövengrips nya, eller jag tror det var att de hade gjort om formen eller liknande på deras silver shampoo. Eller silverserie helt enkelt i håret. Så då fick jag alltså shampoo, balsam och en silvermask och en living treatment. Så det ska bli kul att prova. Det ska jag faktiskt göra nästa gång jag tar och tvättar håret. Ska jag göra. Så det blir kul. Nu är det nog sista grejen jag har fått. Det här, jag älskar ju Elaine and Chris. Jag vann ju för 2 år sedan 24 flaskor shampoo och balsam. Så, och jag har ju varit snäll och gett bort till nära och kära också. Men nu köpte min mamma det här presentkittet åt mig ifrån Elaine and Chris. För mina flaskor har jag tagit slut. Så då fick jag det här och jag älskar ju det här. Kitte. Det är jättebra tycker jag. Håret känns återfuktat och det känns lent och borsta och bra och ja, bara bra saker. Ja, nästa då. Kan vi gå in på lite ansiktsmasker eller sån här sheet mask. Ja, vi kan, jag har köpt några stycken och några har jag redan använt. För jag kunde inte vänta. Jag har samlat på mig så jag får med allting på en video. Så ja, jag har köpt lite masker. De här köpte jag på Rusta. Jag hade en till också, så den en har jag använt. Jag har inte sett de här förut. Apeucining. Nej, jag vet inte. Apeucining. Ja, jag vet inte. Men de köpte jag. Och sen när jag beställde från Makeup Mecca, då var det så här, ja, jättebilligt, 3 stycken masker för något pris. Så då köpte jag deras, den här då, Hydrating. Och jag använde 2, så därför fattas det 2. När jag beställde på Apohem, så var det, jo, Apohem, så såg jag de här, Stay Well. Inte heller sett förut, så då tänkte jag att då ska jag prova. Jag har inte använt, jag köpte bara 2 där. Eller bara. Jag köpte 2 där. Nästa grej på Rusta. Köpte jag en liten handkräm från Dove. Jag har ju inte haft handkräm på jättelänge. Så nu köpte jag en med kokos. Coconut. Och så var jag ju in på Normal. Butiken. Då köpte jag en handtvål.
Sense Bubble Time. Och ja, den luktar söt tvål helt enkelt. Som tvål luktar. Så det var inget speciellt. Den köpte jag. Och så skulle jag ju egentligen leta efter en cleansing balm på normal. Men det var den här. En melting gel cleanser. Så den ska jag prova sen. Vi får se. Det var i alla fall Revolution Skincare. Jag såg att de hade lite sånt på normal. Vad kul. Eller jag var in på, vad heter det? Naked. NAKD. Och de har ju lite beauty. Och jag har varit sugen förut på att köpa den här duon. Det är alltså duschtvål och body lotion. Och nu hade de rea plus fri frakt. Så jag köpte ja, den duon och deras body scrub i coconut. Och jag fick ju bara lov. Det var 100 kronor för alla tre liksom. Det var nästan 400 kronor rabatt. Ja, precis. Så då fick jag ju bara lov att göra det. Eller göra det, köpa det. Det ska också bli kul att prova. Ja, och så kan vi gå in på de sista produkterna. Det är en beställning från Makeup Mecca. Och det är två concealer. Nu får vi se om jag kan ha dem. Den här ser jag ut att kunna ha. Och det är Hydra Shape Concealer. Bara, jäkla stor. Och sen har jag Creamy Covering Concealer. Den var lite mörkare. Men. Och sen har jag köpt den här. Lilla bronsen. Krämbronsen. Det kommer bli lite nytt för mig, för jag är inte så van med krämprodukter. Men den har jag köpt. Så den vill jag, tänkte jag att jag skulle vilja prova. Och sen har jag köpt en, ja, en sån här eyeliner. Så det är både liksom, ja, måla eyeliner och en sån här stamp. För jag är så dålig på att göra vingen så man kan öva sig lite, tänkte jag. För jag tycker eyeliner är fint, men jag är inte så duktig på att göra det. Men jag ska bli. Och sista är en liten BHA cleanser för, ja, combination skin. För mig, helt enkelt. Ja, det var allting som jag ska haula den här gången. Jag har mer. Eftersom jag fick två fulla kassar med grejen. Men jag tänkte jag delar upp det. Och ja, det blir så. Jag får dela upp det. Annars får vi sitta här i 100 år. Ja, men då får jag tacka att ni tittar. Glöm inte att prenumerera så ses vi i nästa video. Hejdå!